Ja, Fredrik han har gömt sig i husbilen. Då får vi prata med Julia istället. Ja, ni leder ju efter första loopen här. Okej, okay, ja. Men det, vi kämpar på. Det gör bättre och bättre. Fredrik har inte kört någon tävling sen med fyrhjulsdriven bil sen ett år tillbaka. Så det är klart att det är mycket nytt. Det är nytt team, det är ny bil, ja. Massa nya grejer. Men vi har sagt det att vi tar varje sträcka för sig och så tar vi det därifrån helt enkelt. Det verkar vara en ganska bra, förhoppningsvis. Bra sätt. Det var någon som, han som leder Appendix K, tänkte han skulle bara testa lite idag, sa han. Ja, ja, men det är lite så. Man får, den dagen man slutar ha kul i tävlingsbilen så anser jag att man kan ska åka vidare. Så en sträcka i taget, bara njuta och så, ja, så får vi se därefter hur det går helt enkelt. Ja. Ja, och du åker ju en hel del åt alla håll och kanter. Det stämmer. Ja. Ska du berätta lite mer om dig och vad du håller på med? Detta året har varit ett lugnt år kan man väl säga. Men jag har ju åkt en hel del internationellt. Jag åkte i Finland för 2 veckor sedan. Jag var nere i Grekland denna veckan faktiskt. Kom hem i tisdags, hjälpte till på test och rek. Så det är full rulle. Så får vi se vad som händer nästa år. Men som sagt, EM och junior-VM har jag ju tävlat då de förekommande åren. Och nästa år, det har du inte något riktigt klart med än, eller har du någon önskemål? Nej, men det där är lite grejer på gång, men det är mer än så kan jag tyvärr inte säga såklart. Nej, vi är lite inne i den silly season, men där är grejer på gång och jag hoppas det kan leda till något väldigt kul nästa år. Ja, kanske vet lite mer när vi kommer ner till Tyskland här. Kanske, vi får se, ja. Kanske. Lycka till nu. Tack så mycket. Tack.